Vietnam är nära, utanför ditt fönster blåser vinden rök ifrån Haiphong. Vietnam är nära, nära som ett löfte om att förtryckarna ska störtas från sin tron en gång. Om att förtryckarna ska störtas från sin tron en gång. Nu tränar generalerna sitt bombfly till tyranni och död och lönsamhet. Nu tränar Vietnams folk sitt bästa vapen, sin starka enhetsfront, sitt mod, sin solidaritet. Sin starka enhetsfront, sitt mod, sin solidaritet. Nu kliar Nixon strängar sina skallar och hans experter jobbar för sitt liv. Och hans datorer kläcker teorier. Vad är väl hemligheten bakom folkets offensiv? Vad är väl hemligheten bakom folkets offensiv? Kan de förstå hur bönder blir soldater? Kan de förstå hur ämnesvisel står? Kan de förstå att drömmar blir granater? Kan de förstå att imperialismen aldrig når sitt mål? Nej, att de aldrig, aldrig, aldrig någonsin når sitt mål. De kan aldrig någonsin begripa. Nej, de kan aldrig någonsin förstå. Och de ska tro att Vietnam kan besegras tills marken exploderar under stolen som de sitter på. Tills marken exploderar under stolen som de sitter på. Stormen stiger.